Uff. Jobbigt skit. Capture the beacons. Ja, den här blir lite jobbig. Men det borde vi kunna ta. De har ingen tank, va? Jo, Artanis är tank, va? Eller? Ja, i princip, ja. Praxis. Varför mäter vi med fjorden? Ja, fan jobbigt med Raynor och Illidan om han buffar honom. Ja, just det. Går inte mycket att slå på elden, för han dodgar så mycket. Ja, det beror på om man är duktig, men... Maybe shit. Som han vi mötte i ranked, han var helt röstad. Ja, de var fan större. Men det känns som att vi hade ju typ dålig teamat. Vi borde haft någon mage istället för... Vi hade ju såhär typ tre auto-attackers. Gick det med att döda någon. Jag vet inte om hans dodge funkar man. Jag tror han bara hoppar fram och tillbaka. Han har säkert typ så här två, tre charges eller något. Jag De är vet ju inte. bara, det är bara, det är bara tre man grupp. By the way. Såg jag det. Ja, men det är nice. Så borde vi kunna ta det här. Battle commences in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. To victory. Ja, vad fan Tobbe. Och så möter du någon med stuns och tar den med stuns. Men man har inga stuns va? Någon här. Ja. Bullshit. De försöker baita in oss, tror jag. Eller? Nice guys. Bra boys. Ja, return. Lovan kommer. Vad gör de? Va? What the fuck, nice guys. Jag kommer ner. Jag kommer ner. Så kan ni. Jag kommer ner och gankar. Ja, de här var ju inte duktiga i alla fall. Lol, sämst. Jag rotar, jag rotar. Backa, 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 backa. Ah, cool down. Det är bra. Alltså, vad håller de på med? Jag är med dig Tobbe, du kan stå kvar, stå kvar, stå kvar. Jävla push. Jag har ingen heal uppe. Varför divar man när man spelar Marfurion? Då måste man vara helt handikappad. Han bara, men det är lugnt, jag går på Tobbe. Man bara, okej. Okay. Ja. Oh fuck, jag dör. Det här är bra. Alltså, de är så jävla dåliga. Det är som bottarna ju, för fan. Killing spree. Ja, ingen mana. Vi har 7 kills. Redan. Ja, vi är fan lekstuga. Ja, verkligen. Snacka om XP Adventures. Jag har ingen mana nu, boys. Be careful. Jag rotar, Tobbe. Jag rotar. Han är rotad! Jag backar, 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 backar! Nice.
15 sekunder till. Jävla dåliga. Oh. Ser de inte att de har lite HP eller liksom? Bara, ja, men vi har, de har en tank, han skjuter över halva lanen. Och sen har de en som chargar bara... Det verkar liksom inte... Ja, det är bara att köra på, boys. Tobbe har redan gjort 14 KR, men jävlar. Det är så jävla sjukt. Jag healar dig. Ja, det här var ju ingen teamfight de gör. Jag rotar han! Han är rotad! Han dog av den också, det är ingen jävla nu. Så lol. Vi ändrar ju typ gamet. Vad är det som händer? Vad är det som händer? Han bara, oh no, I can't root him, som man lärde kan vänta. Det är fan skönt, jag kan bli unrootad. Ja, det är fan bra. Harry. Ja, nu ska jag döda honom. Han är rootad. Ja, det fick man bort. Fan, måste man ju ult? Asså, fan. Jag hinner inte döda dem. Fan, det kan inte vara kul framåt. Yes. Holy shit. Illidan gick hit upp, jag tror han försöker komma bakom oss. Kan ska fan ta damage ulten nu bara för... Sjukaste ur. Jaha, shit, jag visste inte hur den där ulten funkar. Jag har ingen mana nu, boys. Jag healar. Jag tror vi måste backa nu. Oh no. Deras första kill. Nej, de har fan två. Åh, oh. Healing. Oh, jävlar, där är jag på honom. Åh, oh, fan, han hade tur alltså. Det här blir ju helt jävla sånt. Fy fan vad dåliga de är. Det är nog det sämsta skickmatchteamet vi någonsin har mött. Fuck, jag tror vi dör nu. Men de här kan ju inte ha... Nej, jag överlever! Jag överlever! Helt sjukt. Det här måste ju vara full pickup vi möter. Nej, det var tre var i lag. Va? De måste vara i talen också. Ja. Jag läste lite på forumen om att folk som bara vill ha boxer slow rush bara brukar flyga för att få snabba games. Mm. Ja, det är sant. Faktiskt. Så det här blir spelaren brukar ju vara sämst i sig också. Ja, men det kan ju vara group som Basse säger, bara groupar upp för att feeda. Men jag tror faktiskt att de försökte i början. Om någon försökte i alla fall. Oj. Jo, men jag tror också att de försöker. De försöker ändå gå för kills. Ska vi ta fler kamps eller? Ja, det kan man. Vi kan ta. Några fan kampsen han inte ens har poppat. Vi har typ vunnit gamet liksom.
Vi tar bossen, för fan. De har inget tom kvar. De har inte ens kommit fram till våran. Vi tar bossen. Jag ultar. Det var bra. Den där bossen är aldrig döda, tror jag. Ja, dör inte nu bara. Ja, bra. Jag tar campet här. Novan är här, tror jag. Novan är här någonstans. Du måste jag ställa manbjörnen till Selvin bara för. Inte jag har den. Jag tar den där nere. Ja, nu vinner. Jävla bra. Jävla hårt assblast än Novan alltså. What the fuck? Vad fan hände? 40k damage på toppen och sen jävlar. Alltså vi fick ultin och sen vann vi. Vi hade ju redan vunnit vid ultin. Vi vann ju typ en min in i gamet. Ja. Ja, nej. 49% team damage. På en ovan. Eller vad fan det stod, jag såg inte. Men då hinner du ta till eller den? jo. Jag ska börja öppna låda, tror jag. Det var för Legendary. Fan.